Ja, god morgon eller god middag, käre Conny Greve. God morgon, för det är vad det är den här tiden på dagen. Ja, ja. Det har varit helg. Ja. Den helgen vart händelserik. Den blev det. Fantastiskt. Ja, den gick åt det händelserika hållet. Ja, eller söderut. Söderut för några kanske. Mm-hmm. Ja. Det kan man nog säga. Det var ju stökigt lite här och var. Mm. Det verkar som att de här alla filmerna, eller många filmerna i alla fall, på det här övergreppen mot Gaza där är gamla filmer och filmer från andra platser och alltså en rad olika grejer som verkar konstiga. Ja då, det är mycket som verkar konstigt med de väpnade konflikter som pågår vad det gäller bildmaterial. Det verkar ha varit så länge. Ja. Tror du det har varit så på fler ställen, kanske Ukraina? Kanske, möjligtvis. Jag vet ett ställe där det definitivt var. Det var Irak och det är fan hur vi är på 90-talet. Ja, just det var hyfsat stageat. Just det. Och jag vet inte om någon... Bagdad Bob där som jobbar för CNN. Ja. och de där amerikanska CNN-reportrarna som står i studion och fejkar. Men det finns ju hur mycket som helst idag ute på YouTube att titta på. Ja, konstigt. Men är det någon som är så jävla dum i huvudet att han tror att de har slutat? Men så, nej, det har de inte gjort. De har bara förfinat det. Ja, faktiskt. Det känns lite som att det skulle kunna vara så. Speciellt när man väl har förstått liksom att det första som faller upp för ett krig det är en bättre verklighetsbeskrivning sen sanning. Ja, och enligt numerologin då är två ett antal dualiteter som också är kopplade till önskan om enhet, alltså samhörighet. Och om nummer 222 har stött på dig då, eller du stött på det numret oftare än vanligt, är det viktigt att tänka på att universum har ett budskap till dig. Jag vill rikta mig särskilt till dig här, Conny. Du ska tänka på det här nu. Ängelnumret 222 har en kreativ såväl som intuitiv energi som också vanligtvis är relaterad till mellanmänskliga relationer. Ja, men det kan man tänka sig. Om du ser 222 ofta, oavsett omgivning, betyder det att det är dags för dig att vara mer självreflekterande och fokuserad på dualiteter av situationer. Du har helt enkelt inte förstått hur väl anpassad du är till numerologin i verkligheten. Ja, dessutom är energin för nummer 2 också associerad med månen, vilket betyder att 222 också kräver att personen ska vara mer öppen, uttrycksfull och sårbar. Det sista där, det vet jag inte om jag tror på i ditt fall. Ja, en kosmologisk numerolog sa till USA Today att det finns två sidor av allt och till och med månen har en ljus och en mörk sida. Därför förklarar han vidare att 2 är cykliskt. Det handlar om faser. Lite yin och yang varning nästan på det, va? Han förklarar att de nämnda faserna kan vara tillämpliga på alla aspekter av en individs liv, men 222 kräver specifikt att du är uppmärksam på samband och försöker hitta enighet var helst som den står att finna eller som det är möjligt då. Och det här tog jag upp då i anledning av att Israel höjer antalet i gisslan till 222. Alltså de har växt alltså. Ja. Ja. De förökar sig i fångenskap. Ja, ja. Det är märkligt. Ja. Det står så här på slutet. En kosmologisk numerolog sa till USA för dig att det finns två sidor av allt. Ja. Nej, allt. Ja, absolut. Det finns inga sidor alls. Jävla idioti. Nu ska inte du vara sån här när jag gjorde mig... Jo, för det är måndag. Det var en änglasida det här alltså. Ja. Men jag har hatten på mig för att dölja honen, vet du. Ja, det är bra. Inte för att dölja några jävla vingar. Ja.
Och med den lilla ingressen och lite sådär, finns lite antydningar bakom här i vanlig ordning alltså, så tror jag vi säger så här att vi skriver den 23 i 10 2023, och det är en ny vecka. Det är dags för ett måndagsmys. Sådär. Sådär va? Ja, sådär va. Och det är ju alltid trevligt alltså. Men en del förfäras direkt där alltså. Över det där. Ja, men man ska inte ta så allvarligt, så bokstavligt heller kanske. Det är, ja. Det är en bra idé. Det är jävligt bra att förstå att ord och tankar, de är inte verkligheten. Urban Andersson, han är tvungen. Tyvärr Karl, så tappar du trovärdighet i mina ögon om du fullt allvar menar vad du skriver. Ja, det är det jag säger alltså. om du gör det av en eller flera anledningar kan jag acceptera det, men det känns ändå fel. Du visar på svaghet i mina ögon. Sluta spela spel eller så riskerar du att tappa grunden. Eller så är jag helt korkad som inte tror på humbug. Skärpning i leder för fan liksom. Jag tror vi ska nog med klar och nykter syn alltså. Det kan ju vara så att... det kan finnas utrymme med de här spåtanterna som är så duktiga med sina tarotkort. Mm. Tänk vad de får med sig folk. Mm. Och du, på tal om dem, det har jag tänkt på dig. De här, vi bara undrar, vet du? Ja. Våra kära tanter. De var fan med om en bilolycka för någon månad sedan, vet du? Jaha. Ja, mycket. De fick bra med stryk i kropparna. Men de överlevde i alla fall så här. De har ägnat sig. De har kört en 3-4 nu. Jag kollade på det som kom med. Ja, det var ju... Jag vill bara krya på er alltså. Ja, verkligen damerna, ja. Verkligen. Krya, jag tänkte säga det flera gånger. Det var verkligen tråkigt att höra. Ja, fast det är gott att höra. De är på gig alltså. Så ja. De har kört sina... Mm. Ont krut förgås inte så lätt, menar du? Nej, lite så. Lite så. Vad fan finns vi kvar på? Ja, man frågar sig för det. Ja, ont krut förgås inte så lätt. Nej, men lite skämt åsido och sådär. Så det var väl inte så allvarligt menat det här med numerologi. Men lite... kanske en hint om att man får ha en viss förståelse för att ibland måste man bjuda till lite även om det bär emot. Liksom. Och jag kan säga att jag har varit, om inte helvetes främsta fanbärare när det gäller att hålla mig ifrån allt sånt där. Va? Jag har ju ofta haft det liksom i sinnet att det handlar om det moderna krigets beståndsdelar. Det handlar om... informationshantering, ekonomi och kinetisk militär verksamhet med sina beståndsdelar, och i sammantaget då kan man säga att det handlar om geopolitik och den geopolitiska historien, det handlar om monetärmekanik och det handlar om individens själsliga bildningsnivå. Och det står jag fast vid alltså. Men det är inte alltid det här krassa, hårda, kalla, analytiska, det är inte alltid det liksom som är mest vägvinnande. Och nu börjar vi komma dit hän liksom att de flesta är liksom på här nu. Eller de som vi har fått med oss så mycket folk, så att nu får vi börja liksom städa lite noggrannare helt enkelt. Då får vi ta lite andra metoder, det kan man säga också sådär. Alltså. Det kan man säga. Så det finns en pedagogisk effekt med det, eller pedagogisk poäng. Eller en pedagogisk eftersökt effekt ska jag säga. Och med allt det sagt så ska man också vara väldigt klart för sig att det mest grundläggande språket för universum verkar vara matematik faktiskt. Det kan man säga sådär. Visst, absolut alltså. Och som vanligt så börjar vi med att tacka för allt ni gör. Det här håller ju på att bli någonting helt fantastiskt. Och då, det kommer nog att vara så. Jag tror vi får sant i det där, eller... i vår förhoppning att det här kommer, och vi får nog en hel del tid. Alltså, jag tror vi får rätt lång tid på oss faktiskt. Ja, jag har nog trott det hela tiden. Det tror jag. Men som sagt, en sak som jag hänger upp med lite på det är att han lovar att det här jubileumsåret ska börja 2025. Mm. Ja, det verkar faktiskt, jag tror han står för det också. Det tror jag med.
Donald Trump. Tror jag fan, ja, det tror jag faktiskt. Mm. Och som sagt, ett hjärtligt tack för allt ni gör och tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. De här små övningarna är väldigt populära faktiskt, och det är många människor som anammar det här nu och tänker till angående det här med vår egen kyrka då, alltså den kropp vi bor i. Och den är kanske bra att känna till lite, åtminstone så man vet vad nödutgångarna finns om den börjar brinna. Va? Lite grann så där. Det kan ju vara bra. Det kan ju vara bra om kroppen inte plogar dig i ditt liv för mycket. Det kan vara en fin grej alltså. Mm. Det kan vara en bra grej. Och ja, i övrigt så rullar det ju på dit hän som det lutar av naturliga skäl. Och den djupa staten... Ja, jag tror vi inte behöver ta diskussionen om existensen. Den tror jag vi kan se oss som avhandlat. Den har vi avhandlat lite grann nu. Och, ja, jag misstänker alla som tittar på detta är fullt på det klart, ja, att vi inser att den finns. Och att det här är en global koordinerad verksamhet, det här folkbildningsprojektet, det tror jag vi också kan vara tämligen eniga om. Faktiskt. Det tror jag. Det tror jag med. Och det blir naturligtvis fler och fler länder inblandade här, men varje land har ju så att säga sin egen psykosociala disposition i befolkningen, och då måste man alltså använda sig av olika metoder, och vi måste nog lite grann sänka garden i det avseendet att vi har rätt och alla andra har fel, va? Den, så att säga, den här riktigt konfrontativa tiden, den får vi nog anse ha passerat. Vi kommer att behöva alla goda krafter, och det här med att det blir lite tokigt på marginalen, det får man ta helt enkelt. Och om man tänker så här då, om jag som har hållit på i 20 år, 20 år är lång tid, alltså det har hunnit bli nästan vuxna människor på den tiden alltså. Så när jag började så var de inte födda knappt alltså. Finns ju sådana. Det är liksom att kräva att man föds då på, och kan ta och se an det här med Ivar Kryger och så, det kommer inte fungera. Så det blir lite sådär att man får nog, ja, finna sig i att det är så här helt enkelt. Man får jämka och ja. Ja, och som sagt, den djupa staten har väl inte så många alternativ. Man lyckas ju inte med farsoter, och de lyckas inte med storkrigen, men även om det spelas upp ganska hårt i den ändan, och det kanske behövs nu. Här. Det kanske behövs, ja. Det kanske behövs. Så kan det ju vara. Ja. Tyvärr. Faktiskt alltså. Mm. Och vi måste som sagt rusta upp kärnvapenarsenalen på jorden. Mm. Till dess att människan förstår den verkliga innebörden av kärnvapen och atomvapen. Mm. Alltså. Mm. Och lustigt nog så gör de ett sånt här test då. Jajamän, det var det. Och så visar det sig att det är liksom ingen kärnladdning i den gängse meningen och betydelsen som människor har uppfattningar av. För den är ju fel i sig. Det är ju inte så att det är inte uranbomber vi pratar om, det är vätebomber. Och de över Hiroshima och Nagasaki som var så himla radioaktiva. Ja, det var uranbomber. Eller uranbomber. Mm. Så det här är ju konstigt. Det här är mycket, ja, mycket konstigt när man bara tittar på det. Och komma tillbaka till det där med den här sum of all fears, den här kärnladdningen som detoneras. Men presidenten klarar sig där, men CIA-chefen han klarar sig inte. Tänk alltså. Och på tal om CIA-chefen och CIA, vad fan ska vi med om? Ja, men lite så kanske. Ja. Så hotet om kärnvapen kommer att dyka upp. Ja. Och vi ser ju det, massa exempel som vi kommer tillbaka till idag, hur det här liksom ställs i ordning.
Och så mycket kan vi väl säga så här att Wolfgang Hansson inför, eller under förra, till förra myset gjorde ju en fin grej för vår skull. Och han tog ju upp då Recep Tayyip Erdogan, han tog upp Donald Trump och han tog upp Vladimir Putin som tre sällsynt obehagliga typer som man absolut ska akta sig för alltså. Det var bara Xi Jinping som saknades. Och det kan man väl säga så här, det hade väl kanske varit lite för tidigt, eller vad tycker du? Det var väl redan de där tre på en och samma gång i samma artikel. Då är visat att vi har kommit en bit på vägen då. Då har vi kommit en bra bit på väg alltså. Mm. Ja, då kan man säga, då är det bara en kvar ju. Ja, ja. Bilden ska vara komplett. Men så bara så. Ja, visst. Ja. Och det blir lite trevligt så där. Och det här med bärarens roll då i det här som bär fram laddningen. Och det finns massa saker om det här. Plattformarna. Det här är massa små detaljer som man, om man inte är intresserad och insatt, som man absolut inte tänker på. Men nej, precis. Ja. Alltså. Ja, det är mer än bara en bomb liksom. Det krävs lite mer grejer. Den ska levereras också. Mm. Och sen nu i vår då. Så börjar ju den här presidentvalskampanjen i februari, tror jag det är, va? Och sen finns det någon Super Tuesday där, och då ligger någon sån här rättsprocess inlagd för Donald Trumps vidkommande. Och under de här rättsprocesserna så ska då Donald Trump förklara varför han inte har begått de här handlingarna, till exempel vid 6 januari. Och det kan man väl nästan lugnt utgå ifrån att om man ska visa det, så bör han ju kanske visa då att det är någon annan som har gjort det då. Så kan han ju visa samtidigt då att det är det lättaste sättet att visa på att man inte har gjort det själv. Ja, det är ju men visa så att det är någon alltså. Annan som har gjort det. Ja. Faktiskt alltså. Och hur blir det egentligen om det trappas upp nu? För den här upptrappningen går inte att göra på 5 minuter med någon trovärdighet på det viset. Nej. När det gäller då kinetisk militär verksamhet. Det måste ju dras ut lite på tiden. Ja, det måste ju gå lite snabbt. Tyvärr är det ju så att, jag ska inte säga att det ska göra R i själen, men i någon mån så måste det ju bli det liksom. Det måste bli ett R som man kommer ihåg alltså. Vi hade gått tyvärr, alltså jag önskar jag kunde säga emot den, men nej, fan, jag håller med det fullständigt. Ja. Det är vad jag ser också, vad som behövs. Det finns ju liksom ingenting som kommer lätt eller gratis på det viset alltså. Det är fan inte mycket. Och visdom är bara helat lidande, punkt slut alltså. Det blir inte bättre. Men du, jag tänkte på så från det här med kärnvapenskrivet och så, och Ronny Bonn. Alltså, tänk om det smäller av en sån här liten bomb någonstans. Ett skär där. Och så då kan man ju avgöra, om det finns strålning där, så kan du avgöra var det här uranet kommer ifrån. Ju. Men vi kommer tillbaka till Uranium One ju. Okej. Jag tänkte mest på det, om det visar sig komma därifrån, då är det någonstans ifrån. Ja. Då är det ganska bra om någon som bor där har ett kvitto på man kommer sa lite. Ja. Men så. Men det är klart att eftersom Hillary Clinton de gjorde det, sålde det uranet. Om du tittar på den här filmen då, Some Wolf Fears då, så är ju där alltså uranet, isotopen alltså, som är från, eller i den här, det mäter man ju direkt och så ser man ju varifrån kommer det här någonstans. Och då konstaterar man ju då i filmen att det är från USA det här uranet kommer. Och en bomb som sprängs i USA. Och jag har ju sedan 2010 då ungefär flaggat för att det finns, eller i alla fall det kan finnas sovjetiska stridsspetsar på driven i och med den här Arctic Sea-historien alltså. Så är det. Och med betoning på att det kan finnas, vi vet inte. Nej. Men det var ett jävla ståhej om det där, och känner man inte till det så bör man lägga kanske 10 minuter på att googla lite om det. Men där ska googla, gå in på din blogg. Gå in på bloggen och titta. Arctic Sea räcker alltså. Arctic Sea alltså. Mycket, mycket märklig historia. Mycket, mycket märklig historia. Och man kan säga att den gick klart då, i den tiden, 2010 där någonstans, eller vad fan det var. Ja, det är ju en sak alltså. Men det hade aldrig gått idag, eller?
Nej, det hade ju liksom tagit jävlar alltså. Den var ett barn av sin tid alltså. Ja, och de här bevisen för valfusk, de lär ju komma upp också då i de här rättegångarna, eftersom det är det här handlar om också. Blir de av så lär det komma upp, ja. Och det här med att demokraterna och djupa staten satte igång med det här upploppet vid Kapitolium den 6 januari 21, alltså, där Donald Trump skulle anklagas för att genomföra den här statskuppen här. Och det här kommer att avslöjas. Men det här är ju under valkampanjen som drar igång efter nyår där någon gång, eller senast i februari i alla fall. Och fram tills dess, alltså under november, december, januari, februari här, så kommer det ske en massa saker som ska, så att säga, stötta upp den utvecklingen. Rent trovärdigt. Men så folk måste få en vidgad förståelse för, så att säga, det moderna krigets komponenter. Det har inte fullt så mycket med de här numerologigrejerna att göra alltså. Mindre man kan tro. Det har vi. Eller rättare sagt, det fungerar även utan numerologigrejerna, så kan man säga. Så, så det kan man ungefär göra. Som tarotkorten, alltså, eller som att göra en analys, och sen man kan göra den analysen utan tarotkort också. Kan man, men det ser lite coolare ut med kort. Ja. Ja, men det var, hoppas de mår bra nu, damerna i fråga i alla fall. Ja, men det, de verkar ha åka åt det. Men den ena av damerna hamnade i rullstol. Jaså? Ja, det var en riktig smäll. Alltså. Jag såg på gårdagen, så såg jag en axel fortfarande tråsig på en av damerna. Hon blev nekad operationen. Ja, i början av april så lär rättegångarna ska börja i alla fall. Och ja, det blir ju... jag vet inte. Nej, jag vet inte. Om de rättegångarna blir av, ja, då är det ju färdiga. Ja. Vad det gäller valfuske. Ja. Då är det. Så då måste man helst ha fått igång den militära konflikten då. Mm. Så att man inte får tv-sända rättegångar i den delen. Det verkar ju lite svårt kanske, jag vet inte. Ja, vi får se. Ja. Och den här upptrappningen då i Ukraina och Israel och kanske möjligen lite grann i Nordkorea och situationen i Iran då, eller i Taiwan också. Och vi ser då hur effekterna av det här slår ut. Vi vet att Hamas är någonting som är konstruerat av israeliska underrättelsetjänsten. Vi vet att i Israel har den djupa staten alltid bestämt. Och någonstans är ju den här, vad ska vi kalla för, ohyran då. Den institutionaliserade korruptionen kan vi ju nästan kalla det för ändå. Terrorist, det kan man gärna. Ja, det kan man fan säga alltså. Och det där är, och om Iran till exempel, Iran skulle spränga. För det, finns ju en dagkurs i allt det här också, tycker jag, som är fan aldrig nämns. Och det är den enda muslimska kärnvapenmakten eller där, den. Pakistan. Och den här, deras underrättelsetjänst är ju hyfsat Ericsson har strukit. Ericsson står hyfsat inblandad med Afghanistan. Ja, faktiskt alltså. Alltså jag har länge saknat faktiskt, Och de här migrationsrörelserna som sker nu överallt. Vad är det för några människor som flyttar sig egentligen? Det är stridsdugliga män. Ja, det kan man väl säga. Men man kan väl säga så här. Tror du det är många människor som flyttar sig som... Ja... inte är så att säga till gagn för någon annans syfte. Det tror inte jag sådär. Nej. Det tror inte jag. Men det kan omöjligt vara så, eftersom hela migrationsrörelsen har alltid byggt på det helt enkelt. Så det. Och det har ingen betydelse om det är liksom unga män eller om det är kvinnor och barn och sådär. Det är planerat och någon drar nytta av
Eller om det är 1860 i Sverige eller om det är Afghanistan 2000. Det är liksom samma gäng bakom på något vis. Det är samma taktik, samma mål. Samma, det är samma. Det är bara teknik som utvecklar. Ja. Hårdvaran alltså. Mm. Och när det gäller underlivsporslinet, det blir ju bara mer konstigt alltså. Att det, hur kan man ens tro att det är... Ja, hur kan han ens sitta kvar och fatta det? Det är ju helt mörkt. Alltså det där är ju draget så jävla långt så det är ju inte ens rör. Ja, frågan är om så att säga det inte kan vara på det här viset att vi säger ju att det här är noga planerat och så att säga minutiöst förberett det här folkbildningsprojektet. Men du tror inte det kan vara så att det är till och med ännu mer än så alltså? Ännu mer noggrant alltså. Ännu mer noggrant. Ja men det är väl så noggrant planerat som möjligt är antar jag. Ja jag antar det faktiskt. Ja. Och tror du att vi är skickade att bedöma hur noggrant det är exakt? Eller om det möjligtvis bara kan vara mer noga förberett? Mentalt är vi det men informationsmässigt är vi inte. Inte det, nej. Så är det noga. Vi har ju inte, det finns de som har mer information än vi har. Så ja, precis alltså. Ja. Och i och med att det är helt sjukt i skandalen så är det ju den med största informationsunderlag som har det bästa underlaget för vidare beslut naturligtvis. Ja. Faktiskt alltså, det är ju mycket speciellt. Och det här med Obama, alltså. Som sagt, ja, vilken konstig tillsättning har du. Ja, oerhört märkligt. Det har jag sagt förut så här igen. Alltså, hade de ingen sett med mindre skit än den att lägga på plats? Mm. Ja, som sagt, det här stöket som började dyka upp och nu är det ju verkligen illa ställt i Sverige alltså, enligt medierna. Ja, vi kommer ju tillbaka till det också, det här med de här fina avtalen och med USA. Och... Ja. Det är ju faktiskt... Nationalgården. Ja. Jag vet inte vad man ska riktigt säga i den meningen. Alltså det... Jag vet inte, det börjar bli rätt tydligt tycker jag i och för sig, vad det här kommer mynna ut i. Det blir svårt att se liksom att det ska bli någonting annat. Mm. Jag har ingen som helst förståelse för dem som fortfarande springer runt och bekymrar sig för att djupa staten är på geot och ämne. Nej, det är inte mycket att göra någonting mot. Vill man gå runt och se det så får man... Nej, men om man tänker så här att det är väl Omni det här antar jag då, som tar upp den här gängnärvaro på bankerna, lurar kunderna på pengarna, bankanställda hjälper de kriminella gängen och lurar kunder på pengarna. Kanske är det dags för svenska befolkningen och jordens befolkning att inse att bankerna är gängen. Ja, men så. Och kanske är det inte just kurdiska räven som är problemet alltså. Han är ju den lilla figuren här. Kanske till och med räven är dessutom kurd av en anledning. Kanske det ingår i den här så att säga större strategiska pedagogiska planeringen att folk ska förstå att ja, men det är ju inte bara kurdiska räven som håller på med att vaska stålar. Det är ju inga pengar alls jämfört med vad Swedbank och SEB tvättade. Vad de höll på med borta i Baltikum så är ju liksom räven en fjärt i... Eller var inte det en olagligt så, men det var ingen påföljd på det av någon konstig. Istället dyker räven upp och är mystisk och konstig och sådär. Räva så här. Med en liten svishkasta och sånt där. Ja, faktiskt alltså. Det är konstigt. Och sen... såg en liten delning om veckans svenska amerikan Ivor Thor Gray där. Och det kan ju vara bra att dra sig till minnes vad det var för figur och vad han tillbringade somrarna och
För det visar sig då att nu i Ukraina så springer de här, ja, vad de nu är för någon sort. Ja, det känns inte som att det är riktig reguljär verksamhet som springer runt med Pippi på jackan. Nej, inte Karlsson på taket heller. För han är det hela Disney-world. Både Pippi och Karlsson på taket. Det känns inte det som att det är någon som vill säga något där. Och läser man lite om Ivy Thor Grey där så ja, konstigt. Han var ju krigad lite här och var den alltså. Det var han. Han krigade även i Astrid Lindgrens vingar, var det verkligen. Eller det kan inte vara så mycket krig. Nej, det vet ju inte jag alltså. Nej, men... jo, han har jobbat med. Nej. Och tänk om det är så här då, att det här Uranium One-grejen, alltså det är en del av det här globala folkbildningsprojektet och för det som man ska kunna göra associationer till exempel filmen då, Some of All Fears. Det är ju antingen en del av det eller så är det inte det, och då är det väl typ den enda delen som inte är en del av det. Hur kan det ens vara? Ja, det undrar jag alltså verkligen. Faktiskt alltså. Och en herr Olsson här tycker att om inte det här är folkbildning så är vi nog ganska körda alltså. Ja, men så, exakt ja, så. Och McGregor nämnde att alla i väst känner sig ja, som de har en vit hatt på huvudet och ja, det kanske inte är riktigt så. Eller alltså. Som de har svart hatt. Ja. Det kanske inte är Sverige som världssamvete betraktat så här. Ja, jag vet inte. Konstigt. Och för att komma tillbaka till de här historiska aspekterna lite grann så tar vi ju då de tre vise männen då, fast inte i biblisk version utan det är mera monetär. Monetärdemokratisk. Ja, precis alltså. Svensk monetärdemokratisk dessutom. Alltså. Ja, och jag pratar det. Självfallet då om Carl Bildt, Jan Eliasson och Göran Persson, alltså de tre särskilda sändebuden för ja, demokrati utveckling. Ja. Och det har ju gått så där för när man lovar så här. Ja, ekonomi och demokratiutveckling. Så det är de två, det måste man ändå säga, det måste vara de två främsta områdena faktiskt för utveckling. Eller man kan säga så här, det är säkert de två områden där man har vidkänt den största skillnaden i alla fall, så kan man säga. Och om det sen är utveckling eller avveckling, det kan man ju möjligt kanske inte vid. Även avveckling är en slags utveckling. Ja, det kan man kanske tycka. Ja, det är ja. Och i ryska medier står så här då, en gul och blå trasa är inget annat än en lapp eller flik från den svenska flaggan, och man påpekar att man ska dra sig till minnes när förrädaren Hetman Mazepa och vem han vändes till i slaget vid Poltava. Och i det sammanhanget kan vi ju påminna oss om vad sa Douglas MacGregor här förleden i veckan, eller för några dagar sedan bara. Något bara några dagar, håller vi här. Han pratade om facsimil alltså. Mm. Mm. Vad var den här göken då, Mazepa? Jo, Mazepa är alltså någon form av militär ledare alltså. Och Mazepa spelar en viktig roll i slaget vid Poltava 1709, där han efter att ha fått reda på att tsar Peter hade för avsikt att avlösa honom som tillförordnad hetman då. Och för Zaporizhzhan så, ja, en kosackstat alltså, och för att ersätta honom med Alexander Menshikov så hoppar han av då från sin armé och ställde sig på Karl XII:s sida då, svensken alltså. De politiska konsekvenserna och tolkningen av det här avhoppet har gett genklang i både Ryssland och Ukrainas nationella historia ändå fram till idag, säger man då dessutom. Den rysk-ortodoxa kyrkan lade ett anatema, en exkommunikation alltså över Mazepas namn 1708, och vägrar fortfarande och återkallar det anatema, erkändes inte av det ekumeniska patriarkatet i Konstantinopel. Det här kriget mellan Östrum och Västrum låg väl med lite grann i fatet där också kanske. Som anser att det är okanoniskt och påtvingat med politiska motiv som ett medel för politiskt och ideologiskt förtryck utan religiösa, teologiska eller kanoniska skäl.
pro-självständighet och antiryska element i Ukraina från 1700-talet och framåt benämndes nedsättande som Matsipintsy, ryska, ja, det låter vi vara sådär. Alieneringen av Mazepa från ukrainsk historiebeskrivning eller historieskrivning fortsatte under Sovjetperioden, men efter 91 i det oberoende Ukraina har Mazepas bild gradvis återupprättats. Tänka så vad konstigt. Den ukrainska korvetten Hetman Ivan Mazepa från den ukrainska flottan är alltså uppkallad efter honom. Och ja, man kan ju tänka lite på det där faktiskt. Kan man göra. Det är värt att beakta alltså. Mm. Och en sammanfattning som den gamle tyngdlyftaren Aronsson gjorde, det var att Sverige är i behov av en förmyndare alltså, och mot den djupa staten kan ingen vinna. Det skrev ju Agrell 17 efter att Trump hade blivit president. Och Trump säger att han ska förgöra den djupa staten. Och är då ganska beskriven den djupa staten som något dåligt. Netanyahu säger att Israel, där har den djupa staten alltid funnits och kontrollerat allt. Och vår egen Peter Hultqvist sitter i Sveriges Television och berättar hur den djupa staten ska fungera. Eller hur den, ja. Under sin avveckling. Ja, så kan man ju säga. Men det passar inte riktigt då och för tidigt. Nej. Men det existerar inte någon djup stat, inte enligt svenskarna alltså. Ja, vad ska man säga? Ja, det kan man ju säga. Det stämmer väl mot mycket. De flesta svenskar har ingen aning om begreppet en djup stat. Mm. Ja. Ja. Ja, det är mycket. Och sen är det ju lite, det är lite lustigt också. För det finns ju en och annan som hänger på tåget lite grann. Som blir väldigt upprörd så fort man börjar prata om en djup stat. Det tycker jag är konstigt. Mm. Men att det här är planerat och så, att det kanske är mer planerat än vad vi tror. Det måste ju vara, annars skulle inte planeringen fungera överhuvudtaget i folkbildningshänseende. Och det kan vi se på en grej som jag har tagit upp under många år här nu. Och det handlar om en kille som heter Micke Rawlinson. Och han var från kustjägeriet. Jag har haft väldigt, väldigt många anställda från kustjägeriet en gång i tiden. Och sådär. Och ja, vad ska man säga? Han var då underrättelseofficer alltså, och höll på med att utreda korruption häpnadsväckande nog inom EU. Och Rawlinson, han, det blev jättekonstigt. Och det har aldrig klarats ut riktigt, eller har inte klarats ut alls, och det borde ha klarats ut alltså. En riktig hjärnsopning, men kan man säga så här i dagens läge. Jag undrar om inte det här är med i Sting-operationen. För nu igår, kanske idag, så tar då Svenska Dagbladet upp den här artikeln igen alltså, som är skriven då för snart 4 år sedan alltså. Det är märkligt. Ja, det är märkligt att den kommer upp nu i tiden. Ja, och den handlar just om den institutionaliserade korruptionen. Och det är allt från internationella domare och åklagare. Ja, det där innehåller en lilla massa ingredienser. Och det är enorma pengar det här handlar om. Alltså. Och ja, jättekonstigt alltså. Det handlar om organiserad brottslighet, minskad terrorism, narkotikasmuggling. Alltså de här ämnena som är uppe nu. Men det var inte läge då. Nej, och han var ju alltså nere i gamla, för detta Jugoslavien. Ja, precis alltså. Och det var EU och det var NATO. Ja. Jättemärklig historia alltså. Hela... Han blev chef för EUs kontor för kriminalunderrättelsetjänst i Kosovo med uppdrag att förse både Sverige och EU med information om Balkans mörka baksida, organiserad brottslighet, vapensmuggling, trafficking och misstänkt terrorism alltså. Och, det är smink. Ja, precis alltså. Det är ju jävligt konstigt. Väldigt konstigt. Men om det var så att det här är en del av det här folkbildningsprojektet, så var det ju ingen idé att torgföra eller gå ut med eller ens
Det var väl bättre i så fall att spela vidare på det här för att utröna utbredning och omfattning på alltihopa. Inte bara bättre, mer eller mindre tvunget. Ja, mer eller mindre skulle man kunna säga. Mm. Lite mer kanske än mindre. Kanske lite mer än mindre. Ja, visst. Absolut. Och en sak man ser här på bilden här i artikeln, så ser man hans gravsten. Och, och det är en trehud ovanför. Mm, det är Neptunudden, det är för Kustjägarskolan. Ja, det är det. Ja. Det är Homer Kustjägare, jag misstänkte det. Mm. Gaffelhatten sa man också. Ja. Det här är ju han konstigt. Han stod ju en gaffel i ögat, men det var Televerket. Ja. Nej, det var snigel i ögat vad det var. Ja, jag kanske det var. Ja, faktiskt. Alltså, Julex som startade 2008 har haft rätt att ta över känsliga rättsfall från Kosovos egna rättsvårdande myndigheter. Ofta handlar det om misstänkta krigsbrott eller mutbrott med kopplingar till den politiska makten. Och det kan man väl säga så här, det känns ju som någonting som den politiska makten skulle kunna vara intresserad av att ha kontroll på. Bra, det. Ifall de ägnar sig åt det, menar jag. Ifall de gör det. Mm. Ja. Vilket ju inte är säkert. Och som mest bestod Julex av 3000 tjänstemän, domare och poliser och åklagare. Alltså. Och den totalt beräknade insatsen har kostat mer än 1 miljard euro. Och numera då är Julex bantat och och lite över 500 internationella tjänstemän arbetar i Kosovo. Ja. Jag tror att vi får... Undrar om inte var Carl Bildt som var inblandad där också. Jag undrar inte alls det, för det vet du med hög säkerhet att han var på. Ja, det kanske jag gör alltså. Mm, det kanske ja. Du vet några andra också som känner några stycken sådär så. Jag tror inte vi har hört det sista om det här. Nej, det tror inte jag heller. Alltså, jag är rätt så säker på att det fanns en dansk general där nere i Makedonien som var chef för NATOs verksamhet som startade någon utredning där i något sammanhang angående organhandel. Det var inte så populärt överallt. Inte överallt, nej. Det skulle inte heller upp då. Nej. Men det ska upp till slut. Det ska upp till slut, men det var absolut inte läge då. Inte då. Generalen i fråga var milt uttryckt lite brydd. Alltså jag känner en amiral också. Också en dansk där. Som var försvarsattaché i Washington när 9/11 ägde rum. Och ja. Men det var inte läge då helt enkelt. Nej, det var inte läge då. Ja. Och när man får reda på att det är två högt uppsatta internationella domare som har tagit mutor och båda är anställda av Julex, då blir det lite stökigt här alltså. Och man har då sålt då strafflindringar och frikänt grova förbrytare enligt källan då. Och det låter ju lite allvarligt ändå alltså. Tycker jag. Faktiskt. Mm. Det är inte så domare ska jag uppföra. Nej. Och om det har kommit ut så kan man ju bara fundera lite på det. Hur mycket är det som inte har kommit ut tror du? Tror du det är den stora eller lilla delen? Mm. Jag tror på isbergsteorin. Det tror jag också alltså. Mm. Ja. Och som sagt, de här avlyssningarna på en av de italienska domarna var inblandade i någon form av olaglig uppgörelse och så vidare. Jättekonstigt. En uppgörelse med en häktad person och när man försöker hitta handlingarna så är de försvunna alltså. Och man har kollat även i Bryssel om någon kände till det här. Men det gjorde de inte. Det verkar ju precis som att den här, just precis så alltså, att den här rötan har liksom varit mycket större. Det har inte varit liksom... Mycket annat. Nej. Mm. Konstigt alltså. Undrar om EU pallar för en sån grej. Nej, det gör det inte. Nej, men det gör ju inte det alltså. Mm. Ja, och i flera känsliga rättsfall så fanns det misstankar om att de två italienarna hade tagit mutor och därefter släppt eller då gett strafflindring alltså. Och det är ju jättekonstigt alltså. Och man hade ju till och med en internutredning som hette Independent Task Force, men
Det gick under namnet och allmänt för Ghost Team då. Ja. Det här måste man göra någonting då, tänkte man åt. Och, ja. Och insatsen godkändes av direktören för EUs utlandsmissioner och senare också av EUs höga representant för utrikes- och säkerhetsfrågor, Catherine Ashton, för de som minns det. Men det var väl det problemet då, att det var ju att själva det organet var ju korrumperat. Det gick ju, det var ju lite grann som att gå till vargen som vaktar fårflocken och säga... Alltså, har man inte förstått den att EU är typ av staten projekt? Så... Och har man förstått det så är det ju som Ja, det är jättekonstigt alltså. Faktiskt. Mm. Som sagt. Och ja, man har alltså all teknisk bevisning som behövdes, men av det blidde det ingenting. Konstigt alltså. Och sen blir då Mikael Rådin som någon förgiftad eller sån där konstigt. Ja, han blir ju sjuk på någon konstig Åka rullstol och var inte enormt krasslig. Ja. Och sen dog han och försvann och det var ju fin eller stor begravning där på Skogskyrkogården och så vidare. Mm. Ja, faktiskt. Ja. Ja, vi får väl se helt enkelt alltså. Ja, faktiskt var det utmynnar i. Men jag tror att många kan bli förvånade. Det kan jag också i förlängningen på det här. Över både det ena och det andra faktiskt. Jag tror den säcken innehåller nog en och annan överraskning för många. Ja, det vill jag nog säga. Ja. Och Micke Rålinssons hastiga inskjutande ledde till en rad spekulationer bland hans medarbetare i underrättstjänsten. Kanske de behövde få sig något till livs också. Och fundera och tänka på. Det kan ju vara så. Det kan vara så. Ja. Det borde vara så. Ja. Och ja, sen bröt man ju Rolinsons skåp där och så försvann det en massa grejer bara. Och, ja, det var ju jättekonstigt alltså. Ja. Och, det är mycket konstigheter med det där, det är det. Oavsett hur man ser. Och italienska UD var mycket störda av den interna korruptionsutredningen. Under sin tid som chef i Eulex uppvaktades då svenskar av Italiens ambassadör för Kosovo som påstod att utredningen inte skulle vara laglig. Ja. Och Italien verkar väl vara någon som inte var mest nöjda med det här. Ja, i Vesuvio där alltså. Ja, visst. Och Italien, då tänker jag faktiskt på amerikansk våldsdusk också. Ja, Leonardo. Satelliter, Leonardo, exakt. Ja. Det gör jag också. Oh, faktiskt, det är också konstigt. Och det blir av allt det här alltså. Det får iväg åt alla håll och kan. Rålinsson satt i ett förhör, det var mycket, mycket påfrestande för honom. Ja. Konstigt. Nej, inte för vad sa, men det går ju att fejka ett sånt hälsotillstånd faktiskt. Nu skulle det inte vara sån. Nej, men jag är inte sån. Förstår det som att jag inte är sån, så är jag inte sån. Nej, okej. Du säger att du är ödmjuk alltså. Ja. Ja. Ja, nej, men det är ju sådär. Med alltså. Öde, så. Mm. Och någonstans så känns det nog så att det här blir inte så bra för svensk underrättelsetjänst. Jag hoppas verkligen det bli bra för den svenska underrättelsetjänsten. Det är fan. Det kan man ju säga. Och, men med det sagt, så det, alltså, då, även där är det individer. Det kan nog finnas bra individer. Ja. Men det sitter lite i tapeterna det där då. Alltså. Så kan vi väl konstatera i alla fall. Ja, fan, det sitter ju bjälklå. Ja, lite grann hur mycket tapeter du klistrar på, du kan inte dölja det ändå. Ja, det är väldigt, väldigt konstigt att den här kommer upp. Ja, just det, att den kommer nu. Ja. Det är
det bör man vara uppmärksam. Vad hände med den hemliga svenska underrättelsetjänstmaterial som fanns i Rawlinsons kassaskåp egentligen? Det vet man inte alltså. Enligt uppgifter i Svenska Dagbladet utreds detta av polisens nationella avdelning NOA. Men idag hävdar NOA att de inte känner till det här ärendet överhuvudtaget alltså. Och det troliga är att ärendet... Så svenskt. Ja, det troliga är att ärendet har utretts av militärens underrättelsetjänst MUST. Men det har man inte kunnat få bekräftat. Det här är svenskt i kubik, Tomme fan. Ja, som sagt, det är... Vad ska vi med om det till? Ska vi ha dem bara för att vi ska springa runt och gissa vad fan de sysslar med? För de talar ju aldrig om något. Ja, faktiskt alltså. Och vi kan ju faktiskt räkna ut vems jävla... Men tänk om det här var planerat då, alltså. Rent pedagogiskt nu. För det är uppenbart att det verkar vara på så vis att... Ja, någon har nog tänkt till alltså. Och hur skulle man göra annars? Om man visste att rötan satt ända in i bjälklaget, som Conny säger. Hur ska man få loss det där egentligen? Ja, det blir ju den stora frågan. När du identifierar det här och konstaterar att det finns en djupstat om att bo fan i seklar och de är... Hur i helvete ska du hantera? Ja. Om du vill göra hur fan något. Ska man göra då? Det är en bra fråga. Jag vågar påstå att Micke Rawlinsons eftermäle kommer bli ett helt annat än vad han just nu kanske har. Även om då många faktiskt är rätt övertygade om att det är. Så här kan det inte ha gått till i alla fall. Ja. Det verkar konstigt. På tal om konstigt, Conny. Tre medåtalare till Donald Trump i Georgia-målet då, har bytt sida och väntas nu vittna mot ex-presidenten i den kommande rättegången. Och juristen... Det är inget konstigt med det. Nej, självklart. Juristen Trump är ju vad han är och nu åker han dit. Ja, Sidney Powell, Kenneth Chisbrough och de bistod både Trump med juridisk hjälp, men de har aldrig varit juridiska ombud för. Och det är inte samma sak och det innebär att det kan inte bli en jävsituation där i det som kommer. Och det poängterar nu Donald Trump väldigt noga att... Det är nästan som de här tre kanske visste om det på något sätt. Ja, det kan verka också vara. Det är ju det jag är lite mer inne på. Att det, om vi drar analogin till Micke Rawlinson där, så känns det som att det här håller liksom lite grann samma kaliber på den strategiska planeringen ur ett folkbildningsperspektiv, skulle jag vilja säga faktiskt. Fast det här är ju så att säga mera så att säga juridiskt, det kanske inte är det heller egentligen, men ja, det här är högre skola på den juridiska pedagogiken då, om vi säger. Ja, alltså det är ju det som ska visas upp av de här, det juridiska systemet. Och det kommer ju mer saker om det. Ja, det kommer just om Powell, precis som du sa här sist. Alltså det där, hon förhandlade bort alltså allvarliga straff och fick lite en smäll på fingrarna. Så ska det verkligen vara så. Det är en fråga som tydligen börjar resa sig nu, tack vare det. För då säger man så här, om ni tar upp det som rubrik faktiskt. Det har vänts mot Trump och nu kommer kritiken inte lika inför lagen. Nej, det är ju det. Undra om folk tycker att Trump är lika inför lagen på USA. Ja. Men vi kan ju inte säga någonting i det jävla landet. Vi har en kung. Han har åtalsimmunitet. Vadå lika inför lagen? Han är något annat än en människa, än vad det verkar. Ja, jävla konstigt. Idiot. Och stridshingsten, han tycker att låt inte terrorrådet i Bryssel avskräcka från Bergen svenska landslagströjan alltså. Stridsingsen står upp för rätten att få bära en tröja. En fotbollströja. Och skulle vi göra utan honom? Ja, jag vägrar acceptera att vi ska släcka ner det öppna samhället och vika ner oss för våldsverkare, säger han. Vem är det som tar hit våldsverkarna egentligen? Ja, han var ju ganska så delaktig i att det är som det är nu. Det går ju inte för mycket. Och jag tror inte att han är med i stingoperationen på ett för honom fördelaktigt sätt. Då kan man säga så här, det vore väl lite att rasera trovärdigheten för den verksamheten, va?
Faktiskt alltså. Ja. Vilken jävla djup. Ja, det får man säga. Alltså. Och ja. En annan liten gökunge då som är i farten är naturligtvis Gretchen. Och det, nu är det israelisk ilska mot Gretchen som plockas bort ur läromedlen alltså. Ja. Jo, hon hade ju en liten bläckfisk. Ja, hon anses numera ha diskvalificerat sig som inspirationskälla till pedagogiskt och moraliskt förebildskap alltså. I alla fall i Israel. Ja. Hon är inte längre gångbar där nere som ett föredöme. Och detta för att hon då på den här famösa befria Gaza där hade hon alltså en liten bläckfisk bakom sig som hon tydligen har för sin autism. Då, så. Men så tog hon bort den här posten när jag fixade åt henne. Jag la in en bild på Johannas bild. På, jaha. Ja, jag tog bara den vänstra delen av bilden. Så. Den bläckfisken kan ju någon kalla judisk om man vill. Tycker jag det. Ja, det där var ju lite förargligt alltså. Hyfsat, ja. Och jag menar, det är så jävla sinnessjukt också. Ska man alltså inte få... Alltså jag har tatuerat bläckfiskar på folk. Är de antisemiter nu då eller? Jag vet inte. Det här är så jävla dumt som man svimmar. Det hade varit trevligt om folk bara tänka lite grann. Ja. Och då menar jag inte bara svensk. Mm. Jaha, och igår så kom det då i analogi med den här upptrappningsgrejen då som måste bedrivas nu för att få upp folk på tå att ryska överbefälhavaren Shoigu alltså beslutade om att patrullera regionen med flygplan och utrustning med hypersoniska dolkar då, sedan daggers då, har genomförts det missiler alltså. Och de gick i tjänst igår då, eller i morse kanske. Och varför patrullerar de här MiG-31K Svarta havet då? Och troligtvis så är det här då, om man tänker sig, ett symmetriskt svar på närvaron av hangarfartyget Gerald Ford som följs av en skärm då med 4 jagare och några ubåtar också med missiler i Medelhavet. I teorin, i händelse av en upptrappning av händelserna i Mellanöstern, borde man då med hjälp av de här missilerna då sänka och inaktivera landningsbanan och blockera det amerikanska flygvapnets plan alltså. Och den här KH-47 Martin 2 Kinzhal är en rysk hypersonisk luftuppskjuten ballistisk missil. Den har rapporterat räckvidd på mellan 1500 och 2000 kilometer och en hastighet upp till Mach 10. Och den kan antingen konventionella eller nukleära stridsspetsar och kan avfyras av TU-22 då, eller den här MiG-31K interceptorn. Och det, man kan väl säga så här att har man inte liksom förstått det här vad som kommer hända sen då, det är att nu kommer ju naturligtvis den amerikanska befolkningen snart få reda på att ett sånt flygplan med en sån missil med ett antal stridsspetsar är ett jätteproblem för den här stora badankan. Och tänk då om det finns mer än ett sånt plan. Det är liksom en krigsekonomisk katastrof liksom. Sen glömmer vi inte det där, nu var det ju ingen badanka, men jag glömmer inte den där som blev överflugen i Svarta hål. Nej. Och blev helt lång. Ja. Men det var en sån. Jag tror inte jänkarna har glömt det heller. Ja, nej. Ja, det var en sån här Arleigh Burke-klass då. Mm. Men de är ju sådana som har döpt sådana som till exempel John McCain och sådana bra namn. Så man inte har, det är hon som, John McCain, det var hon som krockade med en tankbåt någonstans borta. Ja, på fel sida. Så det, alltså, det där händer inte bara på uppstånd. Det händer inte. Jag vägrar acceptera det. Och har det hänt så är det för att någon har tänkt att det ska hända. Har man världens dyraste utrustning för det där inte ska kunna hända? Och så händer det. Mm. Ja, då är det klart att heter båten John McCain alltså. Ja, men då heter den John McCain. Ja. Mm. Ja. Ja, men lite så. Det måste man väl ändå säga. Ja. Sen börjar vi lite tjurigt inom EU också.
Ja, faktiskt. Det är med Israel, Hamas. Och... Ja. Det sprider svårt, liksom alltså. Spricker osämja lite. Ja, lite så alltså. Och turkiska parlamentet ska vi inte tala om alltså. Nej, men då låter vi bli det och snurra vidare. Ja, shit alltså. Det där vet jag inte ens. Alltså. Nu kan vi snacka om att man drar polariseringshysterin till sin absoluta ytterlighet alltså. Ja, när det står... Och vad ska Sverige säga när Turkiet håller på det här viset? Ja, blir inte det här lite tokigt nu va? Jag menar, vadå då? Det är någon parlamentsledamot som står och säger saker som faktiskt inte ens den värsta dåre skulle komma på idén med att hålla med om liksom, sådär på det viset alltså. Och liksom, han gör ingen skillnad på religiös judendom och sionism, det där inte, utan det var liksom, judar, det var liksom raka rör alltså. Det var Hitler och ja, det var inte så, tyckte till och med att Hitler hade bra poänger i det där. Och, ja. Men alltså, är det verkligen möjligt att han är så trög att han inte fattat Hitler var en marionett? Det är det, men det ska vi nog inte tro som första nej. Utan det är draget alltså ordentligt. Då undrar ju vänner av ordning, vad ska Sverige göra när det börjar bli på det där viset? Lägga sig under bordet, suga på dömmen kanske. Ja, men vad ska du säga, jävla turknazister? Ja, då blir det inget, blir det inget NATO. Nej, det blir det inte. Då blir det fan... På andra sidan så har vi ju en toppmoderat nu som säger att Turkiet ska fan inte in i EU. Ja, det blir ju inte, det blir allt bara så jävla mycket bättre av alltså. Ja, visst. Jag menar, alltså, jag säger bara de strategiska avdelningarna på de här parlamentariska instanserna, alltså, jag vet inte fan alltså. Vad är det en soufflé den djupa staten har tänkt göra här nu, så kan vi nog säga att den kommer att falla ihop. Den kommer aldrig att resa. Nej, det verkar ju helt otroligt alltså. Ja, och varför beskrivs Rysslands krig mot Ukraina ständigt som en fullskalig invasion? Vi kan... En språkkrönika, det är nog bra. Ja, precis. Jag tänkte du ville att vi skulle, tyckte jag skulle glädja dig lite idag sådär. Ja, du ska vara tvungen att jobba med något tråkigt här idag, så jag tänkte att jag ska pigga upp det lite här nu. Men det var inte så tråkigt. Nej. Men jag tänkte då här, då konstigt här med den här huvuden alltså. Är det huvuden tror du? Ingen aning, enligt svenska alternativmedia så är det det, men enligt... Ja, alltså enligt svenska alternativmedia... Så dricker de ju barnblod och är med i obskyra ordenssällskap va? Och så vidare. Här. Så jag vet inte. Man får vara lite försiktig med det där. Det ska man. Där ska man också veta så här att när det gäller de här ordenssällskapen så... De har nog fått en slant mellan varven alltså, för att kunna hålla igång det där alltså. För de som har haft lite kontakt med det där och sett lite på insidan och vet ju att det där är ju liksom en rätt så trist samling människor. De är ju liksom, vad ska man säga så här, det är inte de är systemskolade kan jag anta, något utan att hända i helvete. Det är ju nästan bara formalia de håller på med. Det är ju jättekonstigt. Och sen är det ingen riktig verksamhet egentligen. Vad gör om vi träffas på någon gång här och där och käka middag då liksom? Stockholmsbyråkrati light. Ja, men sådär alltså. Det är jättemärkligt. Sen, naturligtvis att det är ett socialt kontaktnätverk och att de, så är det. Nej, det vet jag inte om jag skulle säga sådär. Alltså. Däremot kan man väl säga efter att ha kommit med där och fått några hållhaka på som det är så i de gäng som sånt bedrivs. Då. Kan man ju göra karriär i systemet via det. Då. Så kan man ju säga. Sådär. Men det där i sig själv. Alltså, det är, man säger så här, det händer ingenting där helt enkelt.
Det där har upplevt så här. Det fanns en tid där det fyllde en funktion. Med skråväsen och sådana här grejer. Ja, alltså, men då ska man också tänka så här. Om man tar till exempel tempelherreorden. Så är ju det främst då för präster och officerare. Det är en intressant typ. Och då får man ju vara lite halvtrög i huvudet om man inte tänker så här. Och det vill jag att ni ska ta åt er för ifall ni inte har tänkt på det. Ja, men hur fan ska de officerare och präster göra som har en känsla av att hela skiten håller på att politiseras? Mm. Hur ska de göra då? Mm. Sen när de har startat sitt det här gänget då, så tar det ju inte 5 minuter så knackar på dörren liksom. Ja. Får jag vara med? Jag har hört att ni är fan, jag vill vara med. Och sen är det kört. Alltså. Ja. Det är ju lite så alltså. Och då kan man ju säga så här. Så i någon mån får man ju liksom tänka sig att ja, vissa hemligheter och sådär. Men det blir ju lite löjligt liksom när informationsklimatet gick då till och från att man hade brevduvor till man hade datorer. Det är ju mycket den tekniska utvecklingen som har gjort sådana här saker obsoleta. Jag menar att Albert Pike kunde sitta och säga då liksom att det kommer bli så här och det kommer att bli krig mellan religionerna, men hur jävla svårt ska det vara att räkna exakt ut, så liksom? Ja, det var ju skitsvårt att räkna och, ut. Och om man har skapat religionerna för att ställa till konflikt, är det skitsvårt att räkna ut vad man har planerat själv då? Ja, men nu vet jag inte. Nej. Och det han torskar på Lille Park, det är ju att han kunde inte räkna med teknikutvecklingen. Han kunde inte räkna med kommunikationsrörligheten. Hade han kunnat det så hade han sagt att oh shit, det här är kört. Ja. Ja, det tror jag. Ja, men det visar sig så i alla fall att det här med fullskaliga invasioner och grejer har ju ökat en del. Alltså frasen fullskaliga invasion ökade under samma period där med 4610% alltså. Rätt många gånger, men som sagt, ja, och förklara vad fullskalig är och ja, jag vet inte. Ja, en sak vet jag, att det jag har sett i Ukraina är ingen fullskalig. Nej. Det vet jag som fan inte vet mycket om militär. Men nu ser det ju konstigt ut då att i så fall att huvuden står anförd är då som uppenbarligen inte har, eller i så fall uppenbarligen inte har, men nu vet inte jag, fast jag skulle ju kunna säga så här också i det här läget med avseende på Rawlinson, med avseende på Uranium One, hur stor är möjligheten att inte Huovinen är placerad där för att göra exakt det han gör? Det blir ju onekligen en tanke som dyker upp när man funderar på det. Det kan man ju säga. Om man kan säga, om man inte är det på ryggen, men då är det någon som har gjort en liten miss i planeringen någonstans. Och jag vet att vi har nämnt det vid något enstaka 10 000-tal tillfällen. Att en sak som vi kommer att bli förvånade över efteråt, det är antalet placerade skådespelare i det här. För att så att säga kunna hålla driften igång på folkbildningen. Ja, visst. För att kunna hålla storylinen levande. Och man kan man ju tänka sig så här nu då. Om vi sitter och pratar om de här rättegångarna i april då. Och vi pratar om presidentvalet började i februari där. Ja, kampanjen. Och det är ju lång tid till dess alltså. Och då måste vi ändå liksom ha folkbildningen brinna, eller folkbildningslåga måste brinna på studiekammaren alltså. Det är nog inte våra problem i för sig. Ja, men då måste man ha liksom aktörer som gör saker i det här framgent. Det går liksom inte bara att tro att det här spelar sig själv i den meningen. Nej, det gör det inte på det sättet. Absolut. Det blir ju liksom som en... Och det är också därför det är så jävla viktigt då att folk i allmänhet hänger på och hänger med här nu. Det löser sig inte själv. Utan engagemang från folk.
Och det betyder, det behöver inte, alltså engagemanget kan vara, men det mest grundläggande engagemanget måste i alla fall ta reda på hur fan mekaniken fungerar och mer faktiska omständigheter. Ja, det kan andra ju. Och sen gick det naturligtvis storpolitik i Kamsat-matchen. Ja, och Zlatan, Zlatan var där också. Ja, första gången i mitt liv jag var illa Zlatan. Ja, och dessutom var Kadyrovs söner där också. De var ju det, vet du. Ja. De var ju det. Och vad sa Kadyrov? Skulle inte Kadyrov åka till Sverige förresten? I någon anledning? Han hade planer på att komma hit och det var nästan direkt... Nej, det var ingen artighetsvisit som jag... Nej, det var det inte. Nej. Om man kom hit så var det inte på en semestertrip. Så. Nej, men så alltså. Ja. Och det där är konstigt. Men, alltså. Jättekonstigt. Ja, vad konstigt. Men det är väl också Zlatan. Han spelar nog en större roll än vad jag förstod i hela mitt liv. Ja, i de här sammanhangen så är det ju uppenbart att han är med i de här. Ja. Det har jag förstått nu ett par år i för sig. Men jag ska erkänna. I och med att jag aldrig varit direkt sportintresserad. Och sen avslått han då störst, bäst och vackrast till att jag tyckte att det är dryg jävel. Alltså, det känns inte riktigt beslut. Men jag bara gillar det här nu. Visst alltså. Ja. Och så har du Donald Trump och Joe Rogan och Ja, men det är utan planeringen då alltså. Ja. Det är slump alltid. Och så har vi en DN-artikel från en Karin Boys då. Och därför har människor krigat under årtusenden. Och det blir med viss spänning man tittar på det här alltså. Och varför skulle det bli krig som Gunnar Björnstrand frågar Jarl Kulle i Sommarnattens leende. Jarl Kulle är då en militär. Greve Malcolm och Gunnar Björnstrand, han spelar rollfiguren advokaten Egerman. Och de har samma vänstergäng i form av den här Madame Armfelt D.Y. då. Den. Och när Greve Malcolm kommer sent om sidor dit. Då har Gunnar Björnstrand, han är kvar fortfarande, men han har tagit Greve Malcolms rökrock. Rökrock, visst. Alltså. Så det blir dålig stämning där. Då kommer det här, varför skulle det bli krig? Då? Och svarar Greve Malcolm, varför skulle det bli krig? Frågar han tillbaka. Så här, varför skulle det bli krig? Konstigt alltså. Blir det krig? Det blir medialt krig. Det är medialt krig. Frågan är vad man uppfattar som krig. Det är det som är. Och de flesta människor anser inte krig för det skjuts någonting. Vi hänger på din poäng där. Alltså. Den som tar del av nyhetsmedia idag blir översköljd av väpnade konflikter. Kriget rasar i Ukraina och Israel-Palestina. Kriminella gäng i Sverige lejer mindreåriga som mördare. Ja, jag har vänner och bekanta som står personligen nära dessa konflikter och jag vill vara tydlig med att denna krönika inte handlar om dagens krig eller nutida gängvåld. Alltså. Däremot kan jag berätta en del om krigets djupa rötter, alltså. Om forntidens konflikter mellan individer och grupper och redan där tappar hon mig. Alltså. Hur bar hon så åt för att få reda på hur människor tänkte vid den tiden? Liksom. Hon slog en signal. Ja, hur våld har varierat mellan olika tidsperioder. Kort sagt, om den allra senaste forskningen som försöker besvara frågor i den gamla fredssången Varför skola människor strida. Det har varit ett ganska flummigt forskningsfält. Jag undrar varför, vad tror du det kan bero på? Kan det bero på att anledningen till de här krigen aldrig är den som anges? Det skulle kunna vara så, Och ändå är det fan inte skitsvårt att räkna ut. Nej, men här verkar det inte ha räknat så bra. Jag menar, vad fan ska man säga? Girighet och naturresurser. Men så ungefär. Det är materiell nytta någonstans som kommer in i bilden i alla fall. Det är mera sällan gudsordet gäller alltså. Med stort utrymme för författarnas ideologiska favoritteorier. Men nu finns mer hårda fakta såsom skelett och skallar med spår av våld sammanställda i stora databaser. Jag vet inte om uppsåtet på något vis framgår mer eller mindre tydligt
i de här sammanhangen, jag vet inte. Undrar om det finns andra databaser med stora samlingar av folk i. Ja, det vet inte jag alltså. Nej, inte jag. Nej. Och för några dagar sedan kom exempelvis en studie i tidskriften Nature Human Behavior baserad på över 3500 individer i Mellanöstern från tiden för 14 000 år sedan fram till strax före Kristi födelse. De som ingått i studien är Turkiet, Irak, Iran, Syrien, Libanon, Israel och Jordanien, det vill säga den region där de första jordbruken utvecklades då ungefär för 12 000 år sedan, där världens första städer växte fram. Nu är inte jag säker på, ja, konstigt att, men sen så kom det vikingar. Eller hur fan menar de här alltså? Ja, studien visar att stenåldersjägarna och de första stenåldersbönderna i Mellanöstern hade ganska låg frekvens av dödligt våld. Faktiskt mindre än i nordvästra Europa under bondestenålder, där andelen som fått skallen inslagen eller fått pilar inskjutna i skelettet ligger upp på 10%, i vissa massgravar upp till 50% enligt en studie bland annat Lundaforskaren Torbjörn Ahlström har gjort. Alltså, ja. Ja, men det verkar ju konstigt. Det är inte vi som är de civiliserade här alltså. Ja, enligt vad som syns på skallar och skelett skedde en dramatisk ökning, en rekordhög nivå av våld som varade över 3000 år. Med start för drygt 8000 år sedan i det som på kontinenten brukar kallas för kopparåldern syns stora förändringar. Klimatet i Mellanöstern blev torrare, människor verkar därför ha rört sig in till städer som blev allt mer tätbefolkade, uppstod embryon till stater, så kallade protostater. Ja, jag har aldrig hört ens protostater. Ja, protostater. Ja. Klyftorna vidgades mellan fattiga och rika och elitgrupper började konkurrera med varandra om resurser. Allt detta verkar ha bidragit till konflikter enligt vad som syns på skallar och skelett. Skedde en dramatisk ökning, en rekordhög nivå av våld alltså, som var ungefär 3000 år. Ja, vad konstigt alltså. Men fan, 3500 människor över 14 000 år. Mm. Det är inte en om året. Alltså, det ska man dra så här långtgående. Ja, alltså det, ja. Vad fan, ja. Men som sagt, ja. Det verkar det vanligaste sättet att slå in skallen på dem med en klubba eller yxa då. Och ja. Fan, de använde inte missiler för 14 000 år sedan. Nej, jag vet inte. Krig har komplexa orsaker och våld orsakar rädsla. Rädslan i sig får människor att flytta och fly från konfliktområden. Och därmed orsakar nya konflikter. En ny och ännu opublicerad studie av den framstående arkeologen Detlef Grönborn drar slutsatsen att flykt från skräckens landskap till stora delar kan förklara de kraftiga svängningar i befolkningstillväxten som syns under bondestenåldern. Det är därför vi ställer frågan, vem är det som egentligen riggar de här jävla migrationsfrågorna? Vem ställer till det jävla kaoset så folk inte vill vara det? Är det verkligen så in i helvete svårt det här? Nej, det är ju inte det. Det är ju inte det. Å andra sidan så måste man dra slutsatsen när de skriver såna här artiklar i DN, så är det uppenbarligen det. Ja. Är hon den här Boys då? Hon har ett namn som skulle kunna hamna i dåligt sammanhang, kan jag tala om. Ja. Men ett efternamn alltså. Och är hon med i det här folkbildningsprojektet? Sedan hon var med i tv hon gjorde sig över antivaxare, men otroligt äcklad min, kan jag inte ta henne på allvar. Ja, men man kanske ska tänka på att det lär ju finnas en och annan sån här skådis, och med tanke på och om det skulle vara så att efternamnet förpliktigar de uttrycker oss lite hovsamt sådär, så då kan det väl vara så kanske att hon är tvungen alltså. Det är ju det också. Alltså det, ja. Alltså det finns ju, man kan väl säga så här, det finns nog spelare som är med och mer frivilliga än andra. Ja, på mer frivillig basis än andra. Ja, så kan man säga. De spelarna som är med, det är mer eller mindre frivilliga. Ja, men det tycker jag också. Alltså. Och vi kopplar väl tillbaka
till det här då, då det nya Sverige kräver att vi är osvenska i Svenska Dagbladet, Mauricius Roja, som är en, ja, vad ska man säga, han är en sån figur som har synts, alltså så att säga. Han är en opinionsbildare, alltså, eller har varit det, kan man säga, i det, här, i det som har varit för länge nu, fram till nu, alltså. Men nu är han inte det länge sedan, en bra tid tillbaka. Okay, jag måste ju känna att jag känner inte namnet. Nej, och han har, det finns några stories på honom också, sådär, så att det, och att det här egentligen handlar om det havererande valutafinansiella systemet och hur den djupa staten ska fungera då, som Hultqvist säger, och det kan man inte ta på ett steg, alltså. Man får ta det här i delar helt enkelt. Därför måste man ha såna här som Boys och Rojas i det här. Eller Rojas, kanske. Stor... Ja, för alltså det är ju ändå fortfarande en jävla massa människor som anser att det är invandring och muslimer och här, och det är det stora problemet. Mm. Och de måste med. Mm. Och du kan inte, alltså jag provar att man går till dem och säger, men det är Eriksson. Säger, nej, det är fan det inte. Vi kan, tar inte in det. Vi kan inte slå in skallen på dem med en klubba. Ja. Nej. Han kan det, men det vi har provat bra under många år att göra så, men det har inte blivit bra helt enkelt. Ja, vi är ju där vi är nu, ja, efter att ha provat det. 14 000 år tydligen. Stor invandring från kulturellt avlägsna regioner och dålig integration, så då är diagnosen för den exceptionella våldsvåg som har sköljt över Sverige. Det ligger säkert mycket i det, men denna enkla kausalitet haltar när man jämför med många andra europeiska länder. De har också fått en mycket stor invandring från exempelvis Mellanöstern och Afrika, men har lyckats mycket bättre med integrationen än vad vi har gjort då. Detta tyder på att det fattas viktiga bitar i det svenska förklaringspusslet. I det sammanhanget kan nämnas de komparativt milda straffskalorna och inte minst den mycket låga uppklarningsgraden för begångna brott. Åt detta kan mycket göras, och Tidöpartierna är inställda på det. Invandringen kan begränsas, en kravbaserad integrationspolitik utvecklas, straffskalorna skärpas och polisens resurser samt befogenheter utökats. Det är bra och nödvändigt, men inte det avgörande i sammanhanget. Det finns en pusselbit som till som sällan beaktas för att fattade beslut ska få den skärpa som situationen kräver och inte minst sättas i verket på ett kraftfullt sätt, så måste man beakta kulturen, men inte deras, det är invandrares kultur, utan den svenska kulturen. Och här är ju då ja, i ett land som har haft en djup stat sen åtminstone 1600-talet. Vad är det för jävla kultur vi har här? Vad är det för historia vi berättar för om oss själva, för oss själva? Ja. Mm. Ja, och då kommer det så här processer då som ja, som vi vet utformades Sveriges kultur i en jämförelse mycket homogen och fredlig kontext där våld och var sällsynt och förhandlingslösa dominerande sätt att lösa konflikter, falska förhandlingar, men skitsamma då. Processer som i andra delar av Europa innehöll ytterst våldsamma moment som urbanisering, industrialisering och demokratisering. Det förlöpte i Sverige på ett betydligt lugnare sätt, och varken revolutioner, uppror eller blodig inbördeskrig präglar svenskarnas kollektiva minnen. Det som skulle ju kunna bero på att någon gjorde arbetsro. Det som fungerade utmärkt för ett folk som det svenska var fungerar inte alls för det svenska folket som det är nu. Till det kommer 200 år av extern fred som till sist omvandlade ett folk som av fruktade vikingar och stolta karoliner till pragmatiska och konsensussökande förhandlare. Så formades en kultur och ett karaktäristiskt sinnelag, ett svenskt kynne som man brukade säga för. Kulan visste vad den tog. Ja. Och, precis alltså, men han verkar lite svenduisk den här alltså. Ja, och dess för många utsocknes så förbryllande uttrycksformer. För drygt 50 år sedan publicerade författaren Susanne Sontag A Letter from Sweden, där hon sammanfattar några typiska drag av detta märkliga och tystlåtna temperament. Ja, silence is the Swedish national vice, skrev Sontag, med dess oerhörda krav på resonlighet och känslokontroll som hon finner nära nog patologiskt. Det var ett folk som
avskydde det aggressiva och stridslösna. Och det var inte så konstigt med tanke på dess historia. Mycket vatten har runnit i, under svenskhetens broar sedan dess. Men jag är övertygad om att befolkningsmajoriteten fortfarande är ju präglad av den traditionella svenskheten. Den som Sontag förvånad betraktade och som jag lärde mig uppskatta när jag kom till Sverige 1974. Jag är förvissad om att detta kulturella arv spelar en central roll i det som händer här och nu. Ja, det kallas för hjärntvätt, kära du. Det som fungerade utmärkt för ett folk som det svenska var fungerar inte alls för det svenska folket som nu är. Det som i det förflutna var en tillgång är idag ett hinder på vägen mot ett samhälle i stånd att klara sina ödesavgörande utmaningar. Ja, är man en one trick pony så blir det inte bra till slut. Nej, det fungerar det tills det inte längre fungerar. Och kan du inga andra tricks då, så, men då finns ju... Som bekant befolkar Sverige, dagens Sverige, av stora grupper som är främmande för landets ärvda kulturella fundament med dess värderingar och beteendekoder. Och det här låter ju så att säga som det har bäring på verkligheten, men vad är det för någonting exakt alltså, i sak? Grupper som dessutom lever i ett utanförskap som knappast, det underlättar knappast kulturell anpassning eller assimilation. I dessa grupper är det vanligt att ett konflikts undvikande förhållningssätt tolkas som svaghet och bristande självrespekt. Individens starka fri- och rättigheter uppfattas som ett hot mot den livsviktiga grupplojaliteten. Jämställdheten ses som ett vettlöst påfund av ett feminiserat samhälle. Dessutom är våldsberedskapen hög på det sättet som karaktäriserar samhällen där konflikterna är många och statens våldsmonopol bräckligt och ifrågasätt. Mm. Jag får lite känsla av det här med förvaltningsassistans. Jag sa precis och tänkte på proposition 74. I Sverige går vi inte ut och hurrar över att andra har blivit skadade, lyder rubriken i nättidningens kvartal, apropå glädjeyttringarna efter Hamas brutala våldsdåd mot Israel. Men det är precis vad som händer i det Sverige som... Ja, både allt mer oregeligt och obegripligt för majoritetssamhället. Det är viktigt att inse att det kan bli mycket värre än vad det redan är om vi inte här och nu reagerar med all kraft. Det skapar en djup förvirring, en slags mental kollaps av den typ som polisen drabbades av vid proffskravallerna 2022. De våldsamma demonstranterna och deras påhejare reagerade på ett fullständigt osvenskt sätt som stod helt utanför det som polisen kunde, både fysiskt och psykologiskt, hantera. Rättsstaten stod naken som kejsaren i sagan och alla kunde beskåda det pinsamma spektaklet. Ja, men fint, då kan vi kasta in militären. Vi måste inte bara inse att våra lagar, system och myndigheter knappast är utformade för att hantera denna nya svenska verklighet, utan också att den traditionella svenskhetens palett saknar de starka färger som fodras i dagens läge. Därför går vi från en chock till en annan, från ett misslyckande till nästa, ett crescendo utan synbart slut. Vi måste gå vidare och rusta oss för att begripa och bemästra Sverige så som det verkligen är. Vi bryta lite där. Alltså, vi måste gå vidare och rusta oss för att besegra och bemästra det Sverige som det verkligen är. Alltså, jag vet inte, tror du inte det att det är mer fördelaktigt att utgå från individens utveckling i det sammanhanget istället för att göra någon form av så att säga, sammanväg befolkningsmässig målgrupp så där. Det är en klar fördel att begripa sig själv innan man försöker sig på att begripa andra. Ja, hela befolkningen. Mm-hmm. Jag tror vi måste räcker med en individ eller en hel befolkning. Jag tror vi måste börja rätt ända alltså. Ja, det underlättar. Ja. Faktiskt. Ja, och dessutom måste... bemästra Sverige så som det verkligen är. Ja, hur vet vi det? Ja, det gör vi. Vi vet att vi har den äldsta centralbanken. Vi vet att vi har Wallenberg och så vidare och så vidare. Ja, men jag är inte säker på att han tänker på det. Jag är helt säker på att han inte tänker på det. Men det är jag och också. Och problemet som jag ser det också är att jag tror inte många som läser det här tänker vidare på det. Ja. Och han skriver så här då måste vi till fullo inse konsekvenserna av landets befolkningsmässiga förändring. Det innebär att bli mycket mindre svenska i en traditionell bemärkelse.
för att landet redan är det. Ja, men vad sägs om att vi skaffar oss en kultur byggd på de förutsättningar som kan tänkas ingå i utvecklingen för ett långsiktigt hållbart samhälle. Det andra kan vi skita i, det där med djupa staten. Vi behöver väl inte privata banker på det viset. Det finns inga funktionsmässig nytta med det i dagens teknologiska utvecklingsklimat. Nej. Det går att lösa ändå. Nej. Det gör inte det. Men jag vet inte. Det är väldigt konstigt det här alltså. Det måste man säga. Vi måste bli mycket mindre svenska. Vad fan är det för något? Ja, visst. Alltså jag är snart 60 år. Jag har aldrig i hela mitt liv förstått vad det innebär att vara svensk. Jag har fortfarande ingen aning. Är det att käka köttbullar? De kommer ju från Turkiet. Är det bara helt hjärntvättad och springa runt och tro att man är en Mattias Skogman? I så fall är jag jävligt osvensk. Ja. Men en sak i alla fall. En sak. Om du pratar det svenska språket. Då, det har någonting att göra med att vara svensk. Det vill jag nog påstå. Mm. Språket. Det tror jag. Men i övrigt jag vet inte. Ja, nu lever vi, jag hoppar över ett stycke där, men nu lever vi i dagen efter naivitetens och illusionernas tid, och det är bråttom. I förlängningen hotar en latinamerikanisering av Sverige med en kollaps. Latinamerikanisering? Ja. Är det den största invandrargruppen vi har, latinamerikaner, är det vad han säger? Mm. Men dumjäveln kanske skulle ta upp vad fan de här revolutionerna, militärkupperna, vem låg bakom dem? Vem fick all telekominfrastruktur? Vem fick all kraftförsörjning? Vem fick all naturresursutvinning mer eller mindre? Vi kan ta lite syd- och latinamerikansk 70-talshistoria med honom. Så får vi se sen. Ja, det var väl då han kom hit 74. Ja. Så blev han en sån. Han kommer från Latinamerika då? Eller? Mm, han är latinamerikansk. Ja. Sverige med en kollapsad rättsstat, gated communities samt mäktiga och allställdes närvarande maffior som infiltrerar både myndigheter och politiken. Det är viktigt att inse att det kan bli mycket värre än vad det redan är. Om vi inte här och nu reagerar med all kraft, även om det känns osvenskt. Ja. Jag vet inte ens hur det känns att känna svenskt. Jag vet inte hur det ska kännas att känna osvenskt då. Nej, jag har bara känt mig som jag känner mig. Ja, ungefär. Så jag känner mig som en människa. Jag pratar svenska och engelska. Slutar man känna sina egna känslor om man känner svenska känslor? Eller? Så kan det vara kanske. Jag vet fan inte. Alltså. Nej, jag har inte. Jag tycker det är ju det. Jag har ju sagt mig en gång. Min empati är ju högst begränsad. Men faktiskt. Ja. Så, ja, jag vet inte. Ja. Känns osvenskt. Undrar hur känns det och känns. Och bara för det så blir det mera krig då? Ja. Och någon räddade sig mer av det kalla krigets uppkomst än sin egen förbättrade affärsmoral, känner jag till i alla fall. Så var det. Ja, och upprustning ska avskräcka Kina från krig. Alltså, så låter det allt mer i USA. Man vill ha lite kallt krig nu helt plötsligt. Alltså, det kanske kan rädda fler röster. Eller jag vill säga med fler arslen helt enkelt. Men... Ja, och kan man fixa ekonomi. Det är han kanske förhoppningsvis. Ja, jag vet inte. Vi kan säga som så. De som räddades en gång över kalla kriget, de kommer inte att lyckas med den driften en gång. Det finns inte en möjlighet alltså. Nej. Jag vet inte. Och det blir nog inte så jävla mycket kallt krig här. Däremot så kommer det leda till en het situation ganska uppgående. Ja. I de här geopolitiska, år i kort tid i de här perspektiven. Ja. Ja, så är det. Så är det inte imorgon? Nej. Nej, det är ju nästan som man undrar, vadå jubileumsår liksom? När han har vunnit valet liksom. Jaha. Ja, vi får se. Det är fan intressant att inte med det. Är liksom ett år det här? Det låter som vi ska hinna med en del på det här året alltså. Mm. Ja, alltså som jag ser det så är det en jävla massa som ska in. Ja, till jubileet. Men ja, vi får se. Ja, jag vet inte fan alltså. Det är konstigt alltså. Ja. Det där med USA alltså. Ja.
konflikter mellan västmakterna och ja, främst USA då, kommunistländerna, främst Sovjetunionen, och året efter andra världskriget. Ja. Uppkomsten av det här då. Uttrycket anses ha myntats i denna betydelse av den amerikanska finansmannen och politikern Bernard M. Baruch i april 47. Konflikten bestod av starka ideologiska och maktpolitiska motsättningar, kapprustning och ömsesidiga hot om krig. Ja. Vilka var det som låg bakom det där? Har du hållit någon föreläsning någon gång om det här kalla krigets uppkomst? Nej, det har jag inte. Men jag har däremot stått vid sidan om en som har haft det. Ja, okej då. Men skitsamma. Ja, jag var lite delaktig så. Men ja. Ja. Och för den som vill så finns det utlagt på YouTube, ja. Ja, men det gör ju det, ja. Ja, det gör det. Ja, faktiskt. Ja. Det är jävligt konstigt det där. Alltså, det är fan typ 400 000 som har sett de här fyra högst då sådär alltså. Och sen är det ju lite till som kommer upp en halv miljon snart då. Sådär. Tänk vad lite kritik vi har fått för innehållet under hela tiden. Inte en enda kritik på saklig grund. Inte en enda jävla gång. Nej, men inte däremot konstigt. En hel del om att man ser dum ut och man är ful och man skrattar för mycket. Och man... mycket sånt är det. Ja. Men inte en enda jävla saklig argument emot det här. Nu kommer din den här kompisen här och vad kan möjligen gå fel? Toppnamnet i Moderaterna, släpp inte in Turkiet i EU alltså. Ja, jag kan bara säga att jag applåderar bildsättningen mer pålitligt än vad man väl letar efter. Det första jag tänkte när jag såg affär, jag måste köpa en bil. Ja, Moderaternas toppman till EU-parlamentet. Parlamentsvalet vill inte att Turkiet släpps in i EU och anklagar styret i Ungern för att underminera rättsstaten. Ibland måste man stå upp för man tycker är rätt, säger Thomas Tobé. Ja, Thomas Tobé är idag Moderaternas toppnamn då i EU-parlamentet och får samma roll i valet nästa år. Det beslutar partiet under söndagen alltså. Och under nuvarande mandatperioden har gjort mycket kritiska uttalanden mot både styret i Turkiet och Ungern, alltså de två länder som fortfarande står i vägen för svensk NATO-medlemskap. Han har exempelvis drivit frågan om att sparka ut ungerska regeringspartiet Fidesz från den gemensamma EU-gruppen EPP, vilket också blev fallet. Och fortfarande är det viktigt att samarbeta med Ungern även om Tobé är tydligt kritiskt i utvecklingen i landet. Man måste vara tydlig med sina värderingar och vad man tycker är viktigt. Fidesz och Viktor Orbán underminerar rättsstaten i Ungern, tycker jag. Och det har han fått kritik för från Sverige men också från EU-kommissionen. Han har också i utspel 21 där tillsammans med nuvarande EU-minister Jessica Roswall argumenterar för att Turkiet inte längre borde ha kandidatstatus för ett EU-medlemskap och att de strandade förhandlingarna borde avslutas. Anledningen var att president Recep Tayyip Erdogan har fört bort landet från unionen genom att bland annat inskränka mänskliga rättigheter. Och EU-ministern Roswall där har sedan debattartikeln ändrat uppfattning då och berättar för Svenska Dagbladet att hon inte vill att förhandlingarna med Turkiet avslutas. Tobé står däremot fast vid sina ord men poängterar att EU fortfarande behöver samarbeta med Turkiet på framförallt migrationsområdet och energipolitiken. Man väljer inte sina grannar och Turkiet är vår granne och därför behöver vi ha en så bra relation som möjligt till Turkiet sen. Men det är inte aktuellt att Turkiet ska bli medlem i EU och jag upplever inte heller någon sån vilja från Turkiet. Det är fortfarande oklart när Turkiet och Ungern kommer att ratificera Sveriges NATO-ansökan. Under sommarens toppmöte i Vilnius var Erdogans svävande bud så fort som möjligt. För att säga så krävdes en överenskommelse med flera punkter. En av dem står följande då. Sverige ska aktivt stötta ansträngningen att återuppliva Turkiets anslutning till EU. Jaha. Men det låter ju inte så lyckat. Och Tobé säger också att hans kritik mot det turkiska styret kvarstår. Det här håller ju på att bli kalanka liksom. Och i parlamentet så, så jämför man judarna med nazister. Mm. I turkiska parlamentet alltså. Jajamän. Det var han som drog Hitler dit. Så du kanske blir turknassa då alltså. Eller nazisturkar.
Jag vet inte. Ja, det är ju jättemärkligt ju. Ja, jag vet inte vad som... Alltså, ja. Mm. En sak man kan säga efter den här artikeln det är att jag tror inte Wallenberg är helt nöjd med vad han håller på med. Ja, jag vet inte. Ja, men jag menar, ur det gamla perspektivet, så att Wallenberg bestämmer på staten, då hade de inte varit helt nöjda. Det är mer så, jag menar. Ja, ja. Och i och med att, ja, att det troligtvis var så, men han ändå håller på nu, ja, men då är det ju inte som det har varit. Så nej. Det är ju inte. Ja. Men visst, ja, det är ju inte alls möjligt att Wallenberg tycker att Det är jättebra, som händer nu. Ja, och en annan turk i parlamentet där, han är minsann inne på att om de så gör någonting där mot Gazaremsan, Israel, så ja, jag vet inte. Då blir det Armageddon. Ja, då blir det handgripligheter från... Han stod och viftade med något svärd där i parlamentet också. Ska det fan vara? Ja. Det vet väl alla turkar, de har sablar. Och Douglas McGregor, han säger liksom att det här är slutet på NATO. Mm. Men tänk vad rörigt det verkar bli både för EU, NATO och Israel. Helt jävla oväntat. Ja. Det kommer som en... Vem kunde ha sett det komma? Ja, det är jättekonstigt alltså. Och NATO kommer inte att överleva den här krisen alltså. Och man är inte designad för att bedriva officiellt krig, helt enkelt. Officiell krigföring. Och det är egentligen en försvars. Nej, det är ju ändå försvars. Ja. Och plötsligt då så var man inte det liksom någon försvarsgrej. Utan nu skulle man försöka göra Ryssland till någon form av faksimil av Sverige. En kopia av Sverige. Varför skriver han så för? Det är ju konstigt. Ja, det är jättekonstigt. Jävligt otydligt skulle jag säga. Ja. En annan sak som också blir mer och mer otydligt med han, det är faktiskt att den här ekonomiska kunskapen som han inte kunde så mycket som han inte hade tidigare, han verkar ha läst in sig en hel del på sistone. Ja, men det är ju det alltså. Ja, visst. Ja. Mutexperten, kompisvägen i vanligaste formen då i Sundsvalls tidning. Att det är muter i Sundsvall tror jag inte vi behöver prata så mycket om. Jag tror det är så att säga. Jag säger bara en sak. Rör inte min kompis. Ja. Mm. Ja. Och Kina skickar 6 krigsfartyg till Mellanöstern. Man säger att man inte kommer förbli en stum observatör här. Jaha. Ja, det händer ju inte varje söndag, skrev jag, att de skickar 6 krigsfartyg till konflikthärdar. Och vet du vad? Mullrade. Matchfixning i svensk tennis. Va? Ja, jättekonstigt. Vad fan säger du? I tennis, svensk tennis? Det var som den gentlemannasporten. Va? Mm. Vad säger Björn Borg om det är? Ja, jag vet inte. Gustav den femte. Han vänder sig i sin grav. Alltså, ja, det gör han. Ja. Han ligger där och vänslas med Haiby. Hur otrevligt det är. Ja. Usch. Ja. Mm. Ja. Faktiskt alltså. Dobbel och tärning, djävulens gärning. Ja. Ja, bland de drygt 100 spelare. Ja. Bland de 100 spelare inom tennis som är avstängda. Det är 2 svenskar. Ja. Men jag tror men de här spelbolagen som håller på där, kan det vara de då? De är svenska, de flesta då. Mm. Eller är svenskar inblandade ändå, va? Mm. Det är jävla märkligt. Ja, det är jävligt konstigt alltså. Och jag vet ju en, ja, men du hörde ju när han berättade själv, så en kille som spelade ganska mycket. Det gick och fan att sätta pengar på den där jävla surf i en tennis. Ja, just det. Och som han sa, men då rasslade ju tusenlapparna iväg. Ja. Kan detta på vända jävla bollen, va? Och det var som någon skrev i tråden, alltså, snart kan du betta på vilken jävla fot tennisspelaren beträder planen med först. Ja. Och det är ju svårriggat i så fall. Ja.
Expert, Ryssland spär på överväldigande Sverige. Hater när du skriver, så den kan du ta, ja. Ja, okej. Okay, ja. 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 Man skriver ju så här att Ryssland utnyttjar och underblåser en våg av islamistisk propaganda mot Sverige. Ja. Och det är alltså generaldirektören på Myndigheten för psykologiskt försvar, Magnus Hjort. Och så vidare och så vidare. Och jag skriver som så här då att jag har det säger du. Expert och generaldirektör på Myndigheten för psykologiskt försvar, alltså. Det är ju väldigt förtroendegivande på alla sätt och vis. Och sen undrar jag, det är ingen chans då att han skulle kunna dela med sig av någon länka till detta ryska utnyttjande och underblåsande av detta Sverige? Jag vet inte. Som ryssarna då till och med inte har skapat, eller det kan de vara, det är oklart. Ja. För då kan man ju ta sig en liten kik själv. Ja. Och liksom tänka lite själv och fundera, har det varit en bra grej? Jag vet inte. Men om han nu kommer massa påståenden och de säger att jag ska vara källkritisk. Vad säger som att hysta upp de jävla källorna så vi kan kika då? Ja, kan jag. Annars blir det så här också, för vad fan gör hans påstående i så fall med rysshatet i det här landet, eller finns det inget? Alltså det där med målgruppen för olika länder säger också. Och sen avslutar jag det där med att på tal om ingenting särskilt, så kanske han vill ha en konversation om framväxten av våldsbejakande islamistisk extremism med start i Mellanöstern från tiden efter första världskriget fram till Erikssons finansiering av IS i Irak i 17 år. Samt betydelsen av telekominfrastrukturen för både det och hans egen verksamhet. Ja, men det borde ju en expert och generaldirektör på Myndigheten för psykologiskt försvar klara av. Men jag vill inte tappa hoppet. Han skriver det själv. Men sen sist, om du tappar hoppet så förlorar du allt. Så låt oss inte göra det. Nej, men då, jag vill inte det. Så ska vi ta ett snack om det? Gjort. Ja. Så är det gjort så här. Det där är nog ingen spelare som har spelat frivilligt. Han ser så ut så, jag vet inte. Nej, jag vet inte. Man ska inte döma hunden efter hår. Men du, kommer ett förslag också. Slopa sekretessen mellan myndigheter. Nej, men då går det ju fan inte att korrumpera. Så kan man inte ha det. Nej, men det går inte. Tänk om myndigheterna kan kontrollera att inte andra myndigheter har blivit korrumperade då. Ja. Då är det slut på, då är det färdigkorrumperat. Det är ju som vilken underrättelsetjänstverksamhet eller terroristverksamhet. Ja, bankverksamhet. Ja, det måste vara celler. Ja, jag såg någon med han, vad heter han? Chris Hedge eller Hodge, den amerikanen. Vet du. Han intervjuade någon fransk donna som hade jobbat på USB på den här banken, var svenska. UBS. UBS är det, ja. Just det. Och för att göra det kort, och hon konstaterade till slut, och hon reste sig till slut och blåste i vissna. Och det tog ju ett tag och anledningen där till, som hon sa, för det tog ett tag innan att fatta, för ingen vet vad någon annan gör. Nej. Det är som terroristheller är det uppbyggt, va? Det är absolut ingen överflödig information till någon annan. Alla ska hålla på med sitt. Ingen ska ha helhetsbilder. Only need to know basis, alltså. Jajamän. Och det är likadant vare sig det är banker, vare sig det är myndigheter, vare sig det är terrorceller. It's same shit. Ja. Faktiskt, alltså. Faktiskt. Att ingen kom på det, att staten skulle vara transparent och inte innehålla så mycket hemligheter som skapar utrymme för korruption. Jävla konstigt att ingen tänkte på det, hörru. Ja, men uppenbarligen har man ju tänkt på det andra då. Det är ungefär som det här med valhemligheten. Ja. Ja, det är så jävligt. Och vi har säkra val. Det kan bara vara i Sverige, ett sånt resonemang kring det. Ja. Ta mig fan. Ja, ta mig fan, alltså. Det måste man säga, alltså. Varför? Ja, jag vet inte vad jag säger. Alltså, vi har gått in i det resonemanget några gånger. Jag har inget att tillägga till de resonemang. Det är så jävla hjärndött, så det måste vara så här. Alltså. Ja. Det måste vara svenskt, ja. Ja. Och det här med ja, jag vet inte, vi ska inte retas med honom alltså heller, så det är... Han är lite... Vi låter palmolja glida förbi. Ja, det får vara så. Alltså. Ja. Ja, det är det. Det är svenskt. Ja, det är kraftigt svenskt. Ja, och då. Ja. Ja.
Och även om jag inte menar något positivt med det, så är det inte för elakt. Det känns lite sådär alltså. Det är hur jag ser. Ja, precis alltså. Och ja, den här presidentkandidaten Vivek Ramaswamy som älskar Sverige. Jag har sett en hel intervju med den där faktiskt. Och han verkar ju väldigt, väldigt sådär på alla sätt och vis alltså. Var jättebra verkar det som. Men jag undrar hur det där är tänkt egentligen. Hon sa han är helt ny för mig. Så. Ja. Ja, och Kina har kört igång ett nytt satellitsystem. Det har de väl sannolikt gjort för en bra stund sen också. Så det... Troligtvis, om de nu talar om det så har det nog varit ett driftigt tag. Ja, det kan man nog så kan vi säga. Ja. Ja. Om inte så är de ju fan helt flänga i. Det tror jag inte de. Ja, faktiskt. Och det betyder ju då att den iranska missilen nu kan guidas av det systemet istället för det som USA kontrollerar. Mm, är bra. Mm. Ja. Och som USA inte kontrollerar utan en telekominfrastruktur. Och då är vi tillbaka på det här med att två personer har varit slarviga i osannolikt vid huvuden och hans donna där. Mm. Ja, det är därför vi helt enkelt bara se vad han är på vägen. Faktiskt. Ja, framförallt vad det är då. Det är, plötsligt upp. Ja, jag vet inte. Ja, alltså det som är mest märkligt med det här tycker jag, det är ju att alternativmedia får skriva och härja och mänsklig media käften totalt. Ja, men det är väl kanske lite grann så där också att... Det säger ju någonting. Ja, det gör det. Men kanske även i den meningen att man ska tänka sig för nu noga vad det är man skriver alltså. Ja, det kan, det är en sak att springa och skräna om att huvuden är liksom vad det nu är, om han är och donnan där, men återigen Micke Rawlinson Uranium One skulle man glömma. Och det måste finnas spelare i det för att det ska fungera. Jag menar, en vanlig soldat är väl en vanlig soldat och laget sålde huset för 87 miljoner till Rausing och ja, men jag såg att han hade stämt någon nu på 100 miljoner. Ja, det är väl så nu. Han ska väl inte ha så mycket fast egendom inför det som kommer, antar jag. Det är väl möjligt, kanske, ja. Så kan det vara. Ja, en sak som slog mig var att han har ju kört ganska hårt där laget, alltså. Med olika schatteringar, så det får man ju ändå säga i alla fall. Så där. Möjligt kan jag nu när han är som troende katolik och allting, kan det möjligtvis vara så att han har kört lite hårt med några andra som han ändå hade kanske räknat ut skulle hamna lite snett. Så där, så att, ja, jag vet inte, jag ska inte säga. Det är klart att du vet, och det gör inte jag heller, men man ska nog inte utesluta den här möjligheten helt enkelt på förstås. Nej, men jag ska inte säga jag vet ju med den här gamla generaldirektören där, Dahlsten. Så det var väl inte så att han vilade på hanen så in i helvete i eftermälet på det där med Citymail och det där. Det kan jag inte påminna om att jag kommer ihåg någonting av det i så fall. Det gick med spårlöst förbi och jag borde ju ha sett det då om det var sån... blev lite svagsint i det. För det var inga svagsintigheter där, inte. Det var det inte. Ja, 13-åringar i alla fall ska kunna få livstid nu då. Enligt. Ja, det tror fan. Det räcker. Vad fan då? Ta dem direkt. Så, men det ser direkt någon fullt. Så det kan bli brottslig spärra in då. Ja, nej, jag vet inte. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Men man kan säga så här, vi kan inte klaga på optiken för ett mer repressivt samhälle. Kanske för att det är dags för folk att tro på det vi sa för ett gäng år sedan, att det här kommer leda till ett mer repressivt samhälle, en polis då. Ja. Men jag måste säga också att jag börjar bli mer och mer övertygad om att det räcker inte med optik för den här befolkningen, det kräver direkt upplevelse. Ja, men lite så va? Det tror jag också. Ja, det tror jag också. Faktiskt. Mm. Du, sen i Svenska Dagbladet häromdagen då, så
Är vår uppfattning om pengar rimlig? Svaret är naturligtvis nej. Allmänt sett, nej. Men det här är en lång drapa nu. Nu har vi kört så många långa drapar. Ja. Ja. Jag vet inte. Alltså, det nej, här vi behöver inte prata så mycket mer. Nej. Ja. Där... Inte om pengarna, det behöver inte vi prata om. Men däremot så kan man ju prata om att nu kommer sådana här artiklar i mainstream media. Mm. Vi har haft ett flertal sådana här om uppfattningen av samhällsansvar för pengarskapande i Aftonbladet och bla bla bla. Ja. Det är väl så. Men själv mekaniken och allt det behöver fan inte vi säga. Ja. Är det någon som vill höra det så kan man titta på föreläsningen. Ja, men lite så. Ja. Och Viktor Orbán har träffat Vladimir Putin och det blev inte så populärt. Sådär, på hela taget. Det fanns de som inte uppskattade. Ja. Faktiskt. Och skillnaden mellan våldsuppbackad imperativ efterlevnad och frivillig pricka. Så det ena gäller Maud Olofsson. Det andra gäller brott mot amerikanska konstitutionen, skulle man kunna säga. Ja, det kan man säga. Och det är stort, det är långt däremellan, va? Det är väl ungefär så långt det går? Ja, men jag tror inte det kan bli mycket längre emellan, nej. Det skulle ha varit istället för en prick och du fick en belöning. Då blir det lite... 87 miljarder moddan slarvar bort, va? Ja, fan, ja. Och hon fick nog någon slags ekonomisk belöning av det där. Det ja, jag tror det, va? Hon fick dessutom en styrelseplats i Clinton Foundation i alla fall. Bara en sån sak. Ja, nej, det är en rekorderlig kvinna där. Ja, faktiskt. Faktiskt. Ett strålande exemplar på svensk korruptiker. Ja. Faktiskt. Ja, det händer lite nu alltså. Och ja, med det tror jag vi har väl gått runt där och hållit på i 57 minuter. Eller 1:57. Jag ser det. Ja. Det går bara snabbare och snabbare. Så alltså. Vi får gå in på tredje timmen snart här alltså. Nej, men då måste vi lägga in en pissepaus i så fall, för jag äter lunch varje gång vi är klara. Ja, lunch och pissepaus. Jag tror fan för att du har gymbesök också. Ja, kära vänner, ny vecka igång. Gissa om den blir händelserik eller inte. Ungefär så, faktiskt. Big time alltså. Ni ska ha det största attack, det är fantastiskt. Och vi önskar er en fantastiskt trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag. Senast onsdag blir det. Ja. Hej.